Hej och välkommen tillbaka. Pythagoras sats skulle jag gå igenom idag. Eller den här gången, menade jag. Hypotenusan, vet ni det? Den längsta av en rättvinklig triangel. Just det, jag glömde säga. Pythagoras sats har någonting att göra med rättvinkliga triangel. Om det är inte rättvinklig triangel, då kan ni inte använda Pythagoras sats, bara när det är 90. Så. Och kateterna heter de två. Vi har inget ord, annat ord på dem. Så de andra sidorna heter kateter. Men den viktigaste att vi måste kunna förstå är hypotenusan. Hypotenusan är den längsta hela tiden. Okej. Vad säger Pythagoras sats? Pythagoras sats säger så här, om det här är A, det här är B och det här är C. Han säger så här, C upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2 och därmed B upphöjt till 2. Det är den som han säger. Och vi har i er bok så har ni bildbevis heter den. Så som ni ser där, ja, man har en kvadrat. Och sen i kvadraten så ritar man fyra lika stora trianglar. Sätter man ihop de varandra så ser man att den här C, den här vita, blev det lika stor som A, kvadraten av A och kvadraten av B. Arean på den här är B upphöjt till 2, arean på den här är A upphöjt till 2 och arean på den här är C upphöjt till 2, den kvadrat. Inte förrän i tvåan som ni kommer att se ett annat bevis på den här. Men jag ska introducera här nu. Till exempel. Om man tittar på den här vita då. Den här vita. Så har vi arean på den här. Jag ska ta med stort A. Arean på den här kvadraten då. Kvadrat. Så vet vi att det här är A plus B. Multiplicerar med A plus B. I nian så fick ni göra så här. Så har vi A upphöjt till 2. Och därmed AB. Den där. Och sen har vi också A därmed AB. Och därmed B upphöjt till 2. Så har vi A upphöjt till 2. Och därmed 2AB. Och därmed B upphöjt till 2. För att få den här sin då, så får vi arean på C, area av vita, är lika med C upphöjt till 2. Men vi kan också säga att arean av den vita kan vi också säga så här, arean av det triangel. Trianglar, om man säger så, är lika med, de är likadana, det är fyra stycken sådana, AB dividerar med 2, som är 2AB. Så arean av det vita också kan vara arean av kvadraten. Och subtraherar med arean av de trianglarna. Trianglar, säger jag. Så arean på den vita är hela kvadraten av A upphöjt till 2. Och därmed 2AB. Och därmed B upphöjt till 2. Så det här är med. Arean av de fyra trianglar är 2AB. Så har vi A upphöjt till 2. Och därmed B upphöjt till 2. Det vill säga, den där vita och den här vita är exakt lika. Så har vi, vita är C upphöjt till 2. Det är lika med A upphöjt till 2 och därmed B upphöjt till 2. Så jag har visat till er ett bevis, algebraisk bevis för den. Det finns många bevis, ni kan titta på YouTube, det finns många bevis. Men den som de har visat i boken är bildbevis heter det. Man kan klippa och klistra på det sättet man kan bevisa det. Sammanfattning.
Sammanfattning, i varje rättvinklig triangel är summan av kvadraterna på kateterna lika med kvadraten på hypotenusan. Alltså den bekanta som är A upphöjt till 2 plus B upphöjt till 2 är lika med C upphöjt till 2. Om och endast om triangeln är rättvinklig. Om det är inte rättvinklig, ni kan inte använda den här. Okej, ska vi ta några exempel då? Undersök om trianglar är rättvinkliga. Så har vi 25. Nej, alla. 25 i kvadrat, det här är A. Att det här är lika med. Jag skriver här så att även jag blir inte förvirrad på något sätt. Så 25 är hypotenusan är lika med A upphöjt till 2. Så har jag 7 upphöjt till 2 och därmed 24. Ordningen har ingen betydelse. Den här är 625. Det här är 49. Och 24 kan jag inte. Så jag ska göra det med mina räknare. 24 multiplicerar med 24. Så får jag 576. Så blir det 5, 12, 6. 625. Så det här är, ja, det är rättvinklig. Men den här då, då har vi, så kan jag skriva där något. Så, den är rättvinklig. I B så har vi 8 upphöjt till 2 är lika med 4 upphöjt till 2 och därmed 7 upphöjt till 2. Kom ihåg att den längsta är hypotenusan. Så har vi 64 här. Och har vi 16 där och där är 49. Och det är 64 där och det är 50-65 som är inte det. Så svaret är nej. Ett till exempel som ni har. En genväg går diagonalt genom en rektangulär park. Hur lång är genvägen? Så Pythagoras sats igen. Okay, rektangulär. Rektangulär betyder att vi har 90. Det är definitionen av rektangel. Så om det här är 100 och 175 så har vi x upphöjt till 2 är lika med 100 upphöjt till 2 och därmed 175 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med, vad blir det? 100 000? Nej, 10 000 och därmed 10 000 bara. 175 i kvadrat. 10 000. 625. Så har jag x upphöjt till 2 är lika med 40 625. Tar vi rutten ur till båda. Tar vi rutten ur till båda. Den här gången pratar vi om längden. Så vi behöver inte använda negativa. Det finns ingen negativ längd. Så har vi rutten ur 40 625. Och det ska vara cirka 202 meter. Ett annat exempel handlar om den här bilden. En 7,5 meter lång stege står lutad. Det står lutad. Det står den har lutad. Ja, den är lutad mot en vägg. Hur hög når den? Det stegen nedre del står 2,7 meter från husväggen. Och det här som vi letar efter här. Så, med det x-et där. Mm. Så om jag ska gå med grön då, så har jag 7,5 i kvadrat. Det är min hypotenusan. Och då har jag x upphöjt till 2 och därmed 2,7 i kvadrat. Så om jag subtraherar både led med 2,7 i kvadrat. Subtraherar med 2,7 i kvadrat. Så får jag 7 upp. Nej. X upphöjt till 2. X upphöjt till 2 är lika med 7,5 i kvadrat. Subtraherar med 2,7 i kvadrat. Man behöver inte räkna var för sig. Om man tar rutten ur till båda. Så. Och sen har vi x där nu. Sen jag skulle visa hur man gör det med eran miniräknare. Så här ser det ut i eran miniräknare. Så om ni trycker shift.
x upphöjt till 2, så kommer ni få den här. Och sen om ni vill att det ska vara grupperat, så använder ni min parentesen. Så 7,5 i kvadrat subtraherar med 2,7 i kvadrat där. Sen parentes, stänger vi parentesen, så ser vi att det är ungefär 7 meter. Cirka. Vi skulle kanske skriva på det här sättet. 7 är ungefär. Nej, x är ungefär 7 meter. Aj, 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 aj. 7,0 meter. Ja, som sagt, som jag brukar göra efter att jag har lite en kort genomgång, så löser jag alla uppgifter i boken, även de enklaste. Okej? Ha det bra.